Ja, då är vi alltså vid vattentornet som även kallas för ekotemplet i södra Växjö. Kan man ju tro att det här har fått sitt namn efter sina ekologiska insatser, men det är inte så. Och inte med några ekar heller, även om det ekar. Ja, nu ska vi göra ett empiriskt experiment och se om det är något eko här. Okej. Ja. Då. Står. Vi. Här. Och. Testa. Ekot. Det verkar stämma. Låter som så. Ja. Vad roligt när meningarna går i varandra. Ja. Wow. Det verkar funka. Det verkar funka. Eko.